landslagsspelare också, ska vi tillägga. Mm, bästa 06-an. Ja, där ser vi från Australian Open till TP Tennismagasinet Open i Mölndal. Och det är, ja, så... det är kontraster om något, Patrik. Ser att hon matchar Lister här i bollduellerna tidigt i matchen, Patrik. Verkligen. Jag är väldigt imponerad över... på bana 4, Marina Judanov mot Viktorovic. Och där står det 8-4 till Alexandra Viktorovic. Och så har vi även på bana 3 då som Julia Rosenqvist och Maja Radenkovic, ja, det är en, ska börja. Riktigt fin boll där om vi ser på reprisen här. Ser att Lister fintar Bella Bergqvist Larsson där med en delikat boll. Mm. Och två semifinaler att se fram emot också, så att inte. Nej, det kommer nog komma mycket mer tennisgodis under kvällen. Poängräkning. Hur vi... mycket att se fram emot. Verkligen. Det är som är spännande med gruppspel. Mycket som kan hända. Ja, riktigt fin backup-placering där av Bella Bergqvist Larsson som slår en distinkt här, Patrik. Verkligen, och trots att Cornelia sätter ju rejäl press på henne genom att gå fram, och Bella vet ju hur bra Cornelia är framme vid nät, och Cornelia gör sig stor där. Och... ja, där är det klart. Stabilt. Cornelia Lister får avsluta. Vinner här, Patrik. Avslutar med sin signaturvolley. Avslutar med en volley. Och 10-5 då, men Bella Bergqvist Larsson gör en bra insats här. Ja, det tycker jag. Hon är klar i den här tävlingen. Spelat 3 matcher. Har fått det här som hon nog ville få. Det vill säga känna på det här tempot från de rutinerade tjejerna. Så ska vi återgå till studion och så får det bli en överraskning. Ska jag, vem, jaga igen, jag ska inte jaga, återkommer. Hör snart.